På Mobile World Congress släppte HMD Nokia G22. En ny mobil i budgetklass, övre budgetklass. Den kostar 2500 spänn och verkar ganska så lovande. Ungefär vad man kan förvänta sig av en telefon i den klassen, verkar ha en ganska lovande kamera. Men det är inte det som är intressant med den, utan snarare det här. Den är byggd i samarbete med iFixit, de som gör sån här reparationskit för mobiler och för lite annat också. Och G22 ska då vara extra bra på att öppna upp och underhålla. Byta ut vissa delar av den. Det är skärmen går att byta ut. Det går att byta ut laddningsporten på den. Bakstycket och även batteriet. Och HMD och Nokia har då de som reservdelar som man kan köpa. Så att vill du ha en hållbar telefon som du kan ha med dig och använda väldigt länge och även när den rent fysiskt blivit utsliten, håller den vid livet ett tag till, så ska det här vara ett bra alternativ. I alla fall om man vet vad man gör och kan inte ha tummen mitt i handen när det gäller att använda sånt här kit. Men hur svårt kan det vara? Jag har aldrig gjort det själv, så att tänkte ta och testa nu, se om jag kommer in i den här mobilen. Jag har inga reservdelar, men vi kan i alla fall se om vi kommer in och skulle kunna byta ut dem. Så det första jag gjort är att gå in på ifixit.com och ladda hem en instruktion för hur man ska göra. Det första man givetvis gör är att öppna upp dem och ta bort baksidan här. Och det första man gör då är tydligen att ta bort simkortsluckan. Sen ska man alltså in med en liten springa där och sprätta upp det hela. Det använder man den här till tydligen. Så man måste börja med att bända upp den så här. På något sätt. Sen står det release the plastic clips. Vad det nu innebär. Ska vi se. Aha. Ja, med lite god vilja så går det. Kan man fortsätta dra runt så. Bända sig runt hörnen, vad det som är knepigt tydligen. Sådär. Där är. Lite mer våld än vad jag trodde att skulle vara komma in i den här, men med eftertag så fick man in knycken i alla fall och lyckas lura ut hur man skulle bända den här lilla plastbiten för att få loss det hela. Så till slut så gick det bra. Här har vi då batteriet. Här har vi laddningsporten som ska gå och byta ut. Och ja, bakstycket. Skärmen får man vända sig om och hitta andra sätt att komma åt på andra sidan. Men vi börjar med att titta efter, går den här upp och plockar loss själva laddningsporten. En minimal liten skruv här. Här kan man då behöva ta till lite verktyg för att få ut det. De rekommenderar att man använder en pincett. Och tar tag i den så här. Ja, den satt inte hårt alltså. Den där låser man bara så. Här ska man bara kunna ta och peta den uppåt tydligen. Ja, så lätt var det. Kan vi lägga den åt sidan. Vi lägger den åt sidan och vi lägger den här lilla skruven åt sidan. Sen går vi vidare i instruktionerna. Och ser efter där. Hela den här behöver alltså lossas. Spännande. Så där, nu är det bara två kvar i alla fall. Sen är vi klara med det. Det var lite pilligt, men eftersom verktygen är bra här så gick det ganska smidigt ändå. Här är vi. Näst sista skruven. Här är vi sista skruven. Sen ska det gå att bara vända upp moderkorts så motherboard cover. Där. Titta. Det vi behöver få loss nu är batterikabeln.
Det är den här. Så den ska bara vara pillar oss tydligen. Ja, titta. Det gick bra. Och nu skruvar vi loss den här. Så, nu har vi till slut lyckats få loss alla skruvarna på den. Och här är den sista. Jag bävar för att behöva skruva tillbaka allihopa sen. Det blir intressant. Även den ska bara nu vara att bända loss. Så här. Se om det går. Ja, titta. Där är högtalaren. Var det här. Den kan man däremot inte byta ut. Så att får hoppas att den håller. Å andra sidan sliter den inte lika mycket som laddporten. Vilket är den pryl vi verkligen är ute efter här. Och sen ska det bara ganska enkelt att göra resten. Tydligen behöver vi till att börja med ta oss den här kabeln som går till skärmen. Den är nu loss. Vi behöver ta loss kabeln som går till antennen. Den här lilla. Ska vi se. Titta, det gick också. Och de är utan något större problem sen att bara trycka tillbaka. Frågan är om man har precisionen för det. Det är spännande. Tills jag kan greppa med fingrarna. Sen ska det bara vara dra loss. Det här känns lite läskigt faktiskt. För att nej, det är en skruv som vi har missat. Så kan det gå. Fortfarande inte. Då är det frågan, har vi missat någonting eller ska det bara vara att ta till ännu mera våld? Ja, titta. Det krävdes bara lite mera våld. Sådär. Så att nu skulle vi alltså ta och byta ut den där mot en ny sån och stoppa igen. Nu har vi ingen ny sån och den här funkar alldeles utmärkt. Så att, då testar vi oss efter. Hur gör man för att få ihop det här igen? Några instruktioner för hur man sätter tillbaka det finns inte. Då får man helt enkelt gå bakvägen samma väg som man kom. Hoppas att man kommer ihåg vad man gjorde. Så att den här ska sitta där. Ska bara vara att trycka fast. En minimal skruv. Så vi får fast den här. Och sen är det riktigt pilligt här. Att få kontakterna på plats igen. Ja, med ett klick så till slut. Så fick man faktiskt på plats här. Så nu är det faktiskt färdigmonterat på den sidan och hade vi bytt ut den nu så hade vi haft en ny sån och den verkar vara på plats som den ska. Då är det egentligen bara en sak kvar där. Och sista skruven här nere. Då är vi klar där nere. Ska vi se om vi kan få tillbaks allting även här på ovansidan. Med en sån här knepig kontakt igen, men den är lätt att komma åt i alla fall, så den snäppte snabbt på plats där. Och så ska vi se om... Nej, den här ska vi ta sist. Nu först tar vi den här bara. Och sen är det bara att skruva alla dessa skruvar. Bara. Det är pilligt det här verkligen. Men det går. Och sista skruven. Så där ja. En mobil nästan helt färdig ihopskruvad. Bara bakstycket kvar. Där tror jag vi fick den på rätt plats. Fäller ner den så
sätter en skruv på plats. Och sista frågan är skärmen, eller locket på baksidan här. Hur får man på det? Det verkar som det bara är att man gör så här. Yes! Nu har vi helt enkelt öppnat den här, bytt ut en laddningsport och monterat den igen. Sista steget, SIM-kortsluckan. Ska vi se, startar den här nu? Eller har jag förstört den här mobilen? Men titta, den rullar. Powered by Android står det på den. Och verkar som allting fungerar precis som det ska. Så att till och med en nolla som jag lyckas fixa den här telefonen med ett iFixit-kit.